Färden mot fantasy har pratat om hur fantasy uppstår i Storbritannien och USA. Två frågor på det. Varför börjar genren just där? Och hur spred sig alver och drakar och magiska svärd egentligen till Sverige? Ja, jag vet vad ni tänker. Färden mot fantasy skulle bli ett enda avsnitt om hur fantasygenren uppstod. Och det klarade Högberg på två avsnitt, så det var ju alltid något. Men nu är vi framme på avsnitt 4. Vad är det som pågår egentligen? Jo, det finns en sista bit som vi inte har varit inne på. Vi har pratat mycket om fantasy som något som uppkommer i Storbritannien och USA. Men resten av världen då? Sverige? Och eftersom Fantasykanalen är vänliga nog att låta mig fortsätta Stefan, ett tag till... öppna dörren. Om en stund. Eftersom Fantasykanalen är vänliga nog att låta mig fortsätta en stund till, så tycker jag att vi tittar på den här biten också. Hur ser vägen mot svensk fantasy ut? Den här sammanfattningen minns ni från förra avsnittet. Decennierna runt 1800 dominerar romantiken, Europas litteratur och sagor, spökhistorier och annat står högt i kurs. När romantiken sen ger vika för realismen är inte alla redo att släppa sagor och sägner. Och i Storbritannien skapar de författarna en litterär tradition som efter 100 år leder fram till Tolkien och Ringarnas herre. Som i sin tur blir toppopulär i USA och sparkar igång fantasygenren. Så varför kom den här sagasägen-traditionen i Storbritannien? Varför inte i Sverige? Det är den sortens fråga som gör historiker obekväma. För varför något hände på ett ställe och inte på ett annat kan sällan bevisas. Det finns för många faktorer. Men vi kan i alla fall peka ut några sådana faktorer. Man kan se att en del författare i andra länder också fortsatte i romantikens riktning där i mitten av 1800-talet. Men britterna låg bra till eftersom de redan hade en välutvecklad litterär kultur. Och det berodde förmodligen på att de hade en välutvecklad stadskultur. Redan under senmedeltiden hade England stora städer, stora för att vara medeltiden alltså. London hade 40 000 invånare omkring år 1400, vilket gjorde staden 10 gånger större än Stockholm vid samma tid och omkring 30 gånger större än Uppsala, som ändå var en stor svensk stad. Dessa engelska städer samlade många människor i en kultur där många skrev och läste. Denna litterära kultur utvecklades under århundradenas gång och redan mot slutet av 1600-talet fanns det så många läsare att England fick en professionell litterär marknad. Författare var inte längre bara aristokrater med mycket fritid som skrev för andra aristokrater, utan författare var nu skickliga skribenter från olika samhällsklasser som kunde försörja sig genom att sälja texter till en läsande allmänhet. Sverige fick en sån professionell litterär marknad först i mitten av 1800-talet när den industriella revolutionen hade skapat en stor medelklass som ville läsa. När romantiken ger vika för realismen kring 1850 har George MacDonald och andra fantasypionjärer i Storbritannien alltså 200-åriga strukturer på plats för att marknadsföra, distribuera och diskutera böcker i stor skala och för olika smakriktningar. I Sverige har föga sånt hunnit uppstå vid den tiden. Många är mest chockerade över litteraturen som säljs på den här nya litterära proffsmarknaden. Poeten och akademikern Bernard Elis Malmström skriver 1846 att alla dessa nya romaner kommer att fördärva ungdomen. Och Aftonbladets redaktör Carl Fredrik Bergstedt går 1851 ännu längre och rekommenderar att man struntar i romaner och istället läser uppbyggliga böcker som Beskrivning över grevskapet Dalarne, Smärre bidrag till Svenska kyrkans historia och Allmän statistik. Det är litteratur. Det fanns förstås andra länder än England som hade en välutvecklad litterär kultur vid den här tiden. Men en annan sak som kan ha givit britterna goda förutsättningar var William Shakespeare. I mitten av 1800-talet hade han hunnit bli det stora namnet i brittisk litteraturhistoria. Och han skrev ju om älvor, trollkarlar och annat icke-realistiskt i sina pjäser.
Trots att litteraturens pendel nu svängde mot realism kunde alltså fantasypionjärer säga, jo då, vi skriver om älvor, precis som den store Shakespeare. Man kunde även peka på andra berömdheter som Edmund Spenser och hans The Faerie Queen. Så det gick inte att helt och hållet döma ut älvorna och andra sådana saker i Storbritannien. I Sverige gick det jättebra att döma ut dem. Fantasy i USA var inte heller något självklart. Och här följer jag den amerikanske litteraturprofessorn Brian Atterburys analys. I 1800-talets USA fanns få sagor och sägner att bygga fantasy av. För sånt hade puritanerna i de ursprungliga engelska kolonierna i Nordamerika rensat ut av religiösa skäl. Och USA dominerades dessutom vid den här tiden av ett rationellt sinnelag som inte gav någon bra grogrund för fantasy. Även om det under 1800-talet kom författare som Irving, Poe, Hawthorne, Melville och andra som närmade sig att skriva fantastik visade sig ofta att berättelsen var ironisk eller att allt bara var en dröm eller en hallucination. Det blev inte tillräckligt många och tydliga avstamp från vår verklighet för att det ska kunna jämföras med britternas sagasägen tradition. Men barnlitteratur från den traditionen importerades till barnen i USA. Och liksom i Storbritannien lästes de här böckerna även av vuxna. Det kan kanske jämföras med att många vuxna svenskar idag tycker om att läsa middle grade och ungdomsfantasy. De brittiska barnböckerna skapade en grogrund för Frank L. Baums och hans illustratör Denslows bok The Wonderful Wizard of Oz som kom år 1900 och gjorde jättesuccé som den första solklara amerikanska fantasy. Böckerna om Oz var förstås också utpräglade barnböcker, men fantasybarriären var bruten i och med den succén och det blev upp till Edgar Rice Burroughs, James Branch Cabell, H.P. Lovecraft och andra att köra trial and error för att skapa den amerikanska vuxenfantasy som skulle förena sig med den brittiska traditionen under 60- och 70-talens fantasy-explosion. Nu blev det mycket prat om Storbritannien och USA i alla fall, men det fanns alltså även författare i andra länder som skrev icke-realistiskt, fattas bara annat. I Sverige har vi Carl Jonas Love Almqvist som gärna skrev sagor, liksom noveller och dikter i legendstil på 1800-talet. Och så lite senare Selma Lagerlöf som till exempel krokade in en bretonsk legend om dödens körkar för att ge ut romanen Körkaren 1912. I Sverige och på många andra håll blev det dock mer sådana spridda stjärnskott än någon löpande icke-realistisk tradition. Och kanske är det typiskt att jag har debatterat som handlingen i Körkaren ska uppfattas som övernaturliga händelser eller om alltihop bara är en dröm. Det är lite samma vägran att ta steget fullt ut i vuxenlitteratur som vi såg i 1800-talets USA. Även i Sverige blev det barnlitteraturen som fick gå i bräschen. Selma Lagerlöf skrev ju 5 år före Körkaren sin Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige, där det kryllar av tveklöst övernaturliga inslag. Nils kryms till en pyssling som kan prata med djur och det är bara början. Det fanns många andra barnboksförfattare som vi skulle kunna prata om ifall vi hade haft mer tid. Men hur många vi än tog upp skulle vi förr eller senare komma fram till Astrid Lindgren. 1944 hade hon redan skrivit för tidningar, men det året gjorde hon romandebut med brevromanen Britt-Marie lättar sitt hjärta. Och julen 1945 gjorde hon jättesuccé med boken Pippi Långstrump, som handlar om... just det. Pippi är klart icke-realistisk, men har annars kanske inte jättemycket gemensamt med den fantasyvåg som skulle sprida sig från USA omkring 1970. Astrid Lindgren skulle dock skriva annat som ligger mycket närmare det vi idag kallar för fantasy. Bröderna Lejonhjärta, Ronja Rövardotter och inte minst Mio min Mio. Fantasykanalens ständige fantasyguru Stefan Ekman tycker om att påpeka att det finns väldigt stora likheter mellan Mio min Mio och Tolkiens Ringarnas Herre. Tänk på det, en liten person och hans trogna kompis som är trädgårdsmästarens son tar sig i båda verken in i mörkrets land via en grottgång för att undvika elaka soldater. Och i mörkrets land finns ett svart torn med en mörk härskare som måste besegras. I båda böckerna finns en mantel som gör att man inte syns,
övernaturligt bröd som gör att man inte blir hungrig och så ett särskilt svärd. Man kan till och med hitta beskrivningar i böckerna som liknar varandra. Och när man hör det tror man att Lindgren måste ha läst Tolkien. Tills man inser att Mio min Mio kom ut i Sverige 3 månader före att första delen av Ringarnas herre kom ut i Storbritannien 1954. Spooky! Men i alla fall, Sverige utvecklade en stark tradition av icke-realistisk barnlitteratur. Och det fanns spridda stjärnskott av liknande litteratur för vuxna, men inte den sammanhängande tradition av saga-sägen-berättelser, sword and sorcery och annat för vuxna som vi ser i Storbritannien och USA i mitten av 1900-talet. Liknande saker kan sägas om andra länder. Författarna och böckerna finns där, men det hela blir inte så stort. Och där passar det bra med en brasklapp. Jag har inte undersökt alla länder på hela jorden. Så kanske kan man visst hitta kulturer där det fanns en dominerande tradition av den här typen. Latinamerikas magiska realism kan möjligen kvala in, till exempel. Även om den har mer gemensamt med modernistisk och postmodernistisk litteratur än fantasy. Hur som helst, även om Sveriges och andra länders fantasyliknande stjärnskott inte dominerade det litterära landskapet, så beredde de vägen för det som snart skulle explodera ut från USA. För under 60-talet slår alltså Tolkien och Ringarnas herre genom med buller och bång i det stora landet i väster, så som vi har pratat om i tidigare avsnitt. Förlag där börjar ge ut äldre litteratur som liknar Tolkien i nytryck och hitta andra författare som kan skriva liknande grejer. Det hela kallas för fantasy och USAs unga tar det till sina hjärtan. I alla fall tillräckligt många av USAs unga för att man ska kunna prata om en fantasyboom omkring 1970. Detta händer i västvärldens kulturellt mest inflytelserika land och snart sprids fantasy med Tolkien i spetsen till andra länder. Fantasy blir en grej, och visst är den grejen ofta amerikansk och till viss del brittisk import. Men inhemska författare börjar också försöka sig på den nya genren. I Sverige var den första, eller i alla fall den första som kom så långt att vi känner till något om det idag, Bertil Mårtensson. Han blev sedermera lektor i teoretisk filosofi, men som författare debuterade han i novellformatet 1963 och 1968 kom hans första bok, science fiction-romanen Detta är verkligheten. Den verkar intressant nog vara fantasy i början, innan en vändning vänder upp och ner på allt och gör det till SF. Mårtensson förblev framförallt science fiction och till viss del deckarförfattare, men han tyckte om och läste fantasy. Och 1974 började han arbeta på vad som skulle bli en fantasy-trilogi. Den kallas för Maktens vägar. 1979 kom första boken, Vägen ut, på förlaget Bokad. Och 1980 kom Vägen tillbaka. Sedan gick Bokad i konkurs, men ägaren Sture Åhman startade det nya förlaget Åhmans. Och där kom trilogins sista bok, Vägen ut, 1983. Maktens vägar handlar om en stor mängd karaktärer som blir inblandade i dolda intriger i en fantasyvärld. Inte minst den unge Jarell som måste ta reda på vem han är. Och böckerna innehåller många i dubbel mening fantastiska idéer och karaktärer. Mårtensson kom ut med reviderade och utökade versioner av böckerna på förlaget Replik 1997. Och idag finns trilogin att köpa som e-bok. Här passar jag på att tacka John Henry Holmberg som gav ut replikupplagan och som har hjälpt mig med uppgifter om tidig svensk fantasy i allmänhet och Bertil Mårtensson i synnerhet. Under 80-talet kom en del efterföljare till Mårtensson, till exempel den trilogi av Erik Leijonhufvud som inleddes med boken Vattenfolkets land och som kom ut mellan 1981 och 1985. Engelskspråkiga fantasytitlar översattes samtidigt till svenska och där var det spelföretaget Äventyrsspel som drog igång den första stora översättarvågen. Svenska Akademin menar att 1985 är det år som ordet fantasy finns belagt som ett etablerat lånord i svenskan. De där översättningarna blev fler och fler för allt fler förlag hoppar på tåget. Wahlströms, Bonniers, Natur och kultur. Under 90-talet kunde det komma ut över 50 översatta fantasyböcker per år i Sverige.
Sen runt millennieskiftet minskade den utgivningen drastiskt och meningarna går isär om orsaken till det. Jag har hört förklaringen att man helt enkelt gav ut fler böcker än vad det fanns läsare till. Och jag har hört den mer detaljerade förklaringen att Wahlströms konkurrerade ut de andra förlagen men sen fick problem med sin affärsmodell. Wahlströms hade en fantasybokklubb där man delade upp varje originalbok i två svenska böcker för att kunna hålla nere priset så det blev mängder av böcker i varje serie och de gamla böckerna lagerhölls inte, troligen för att lagerkostnaderna i så fall skulle ha ätit upp vinstmarginalen. Det betydde att nya läsare kom in på bok 8 och inte kunde få tag på bok 1 och det blev inte så populärt. Vad det än berodde på så blev alltså översättningarna färre igen. Och svenska fantasyläsare som inte hade något problem med engelska upptäckte att det var billigare att läsa böckerna direkt på originalspråket. Så slapp man dessutom vänta på översättningen. Mot slutet av 90-talet började vi i alla fall se mer och mer svensk vuxenfantasy på småförlag. Ars Moriendi av Paul Eggert brukar nämnas i det sammanhanget och även Till Esperani av Carolina Bjellerstedt Mikkos. Och nu befinner vi oss ännu en gång så nära den tid där jag står och spelar in det här avsnittet att det blir svårt att ha ett historiskt perspektiv. Småförlagens era är den som vi fortfarande befinner oss i när det gäller fantasy för vuxna. Samtidigt som större förlag förstås fortfarande ger ut fantasy för barn och ungdom. Om man ska lista de som skriver fantasy i Sverige idag blir det många, många namn. Och det ska bli väldigt intressant att se vart svensk fantasy tar vägen över de närmaste åren. Okej, vad ska vi prata om nu? Den norska fantasyns historia kanske? Eller historien bakom urban fantasy? Förtolkenistisk fantasy? Det finns massor av ämnen kvar. Jag menar, vad ska de göra? Stänga av ström?